Jag har här att sträckan DE är en parallelltransversal och jag ska beräkna den här sträckan med hjälp av transversalsatsen. Och Transversalsatsen säger att den här sträckan som är X förhåller sig till den sträckan som är 9. På samma sätt som den sträckan som är 4 förhåller sig till den sträckan som är 6. Multiplicerar med 9 på båda sidor får du att x är lika med 9 gånger 4. Det är 36 dividerat med 6. 36 genom 6 det är 6. Så Här har vi också centimeter så x är detsamma som 6 centimeter.